I say, say, la, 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 la. I know you thinking that it must be armor off flow, cause it never get rusty. I ain't gotta say it, man, dog, trust me. Bust somebody here, GLC, where was we? Still rock the pot, I throw that rock starter. Niggas had the choice. Betyder man, jag prövade att vunnit den en gång tidigare med Nordkällan och man vill vinna titlar och så vi är tätt på nu i semifinalen, så vi ska gå hela vägen. Ja, jag tror vi har god självtillit och man har också god självtillit, så det blir en svär kamp. De plajar och har gott försvarsspel, så, men vi spelar hemma på parken och vi är FCK, så vi ska visa att det är vi som är den som för i Superliga. Vi har också stor motivation. Det är många som vill visa att de ska spela, så det tror jag gick. Men självklart, så det här tog kamperna för dem. Det kommer till att fighta och ge 100%, så det kommer bli, vi kommer också få ge det hela för att gå vidare, tror jag. Ja, men mål är inte det skulle vara fint. Men 2-0 det bästa. You in the building, but the building's falling. You wouldn't be ballin' if your name was Spalding. My mind get flooded, I think about New Orleans. And be ballin' if your name was Spalding. My mind get flooded, I think about New Orleans.